Så här är vi även mot Slovakien och ni fortsätter att leverera i powerplay. Är det något mer som du vill lyfta fram efter den här serien? Nej, men jag tror att det är väl en tuff match att spela såklart. Det är väl inte mycket som sitter egentligen, men samtidigt så är det väldigt skönt att vi lyckas vinna och vi ska ju vinna den här matchen, så det är skönt att vi i alla fall lyckas göra det. Känns det för egen del då? Spräcka målnollan den här säsongen också? Ja, nej, men det är jätteskönt att man lyckas göra mål också. Det är klart det är alltid skönt att få bort det första målet för säsongen och hoppas att kunna lossna ännu mer i målskyttet. Men ja, det är skönt. Huvudsak att laget vinner, så det var jätteskönt. Ser du på utvisningarna som ni drar på er då? Ni hade 3 igår och 5 nya idag. Ja, nej, vi får undvika utvisningspåse helt klart. Det kommer komma tuffare matcher och de som har vassare powerplay liksom, så det är klart det kommer. Då får vi inte sitta utvisningspåse, för då kommer det smälla troligtvis. Så det kommer bli en huvudsak att vi inte får dra på oss några mer utvisningar. USA väntar nästa match här nu efter en ledig dag imorgon också. Hur ser du lite på starten ni har fått och känslor och tankar inför matchen mot jänkarna? Jag tycker ändå vi har en jättebra och positiv känsla i laget. Och vi har kommit varandra riktigt bra här, nära varandra och utanför isen och allt sånt där. Så det känns väldigt laddat och självklart så kommer bli en annan matchbild mot USA helt klart. Det är ett helt annat lag och det känns att vi kommer komma ut mer laddade och det kommer bli en jättetajt match.